Heja, heja, Gripen, vi fixar allt som en dans. Heja, heja, Gripen, noterar ingen chans. Heja, heja, Gripen. Hej på dig, Henrik. Hej. Jag frågar Johan Gran precis här. Vad har hänt sen sist i Ljusdal? Ja, det har inte hänt så mycket. Man har börjat sakna bandin och killarna i laget och börjat köra igång med träningen och sådär. Och det är påskrivet klart för dig. Ja. Och jag gissar ju att du är sugen på is, men vad har du för förväntningar på säsongen? Jag har inte hunnit tänka så jättemycket på förväntningar och så än, men det ska ju bli kul att spela i elitserien. Det är det vi har siktat på sedan jag kom till till Gripen. Så det ska bli riktigt roligt att få mäta oss med de bästa. Och det kommer bli en utmaning. Men jag tror vi kommer göra bra. Du fick ju förra säsongen hoppa runt lite grann. Mm. Men hur kände du själv när du fick hoppa ut på halven? Nej, det var väl... Jag skulle vilja säga att jag ser mig själv som en mittfältare först och främst. Men jag har spelat halv tidigare också. Så det var inga konstigheter så, och jag tycker det är roligt att spela halv. Men jag trivs bäst på mitten. Ja. Böjer du benet? 1962 spelade jag och Jan Johansson i en arbetsplätt jazz på Svensson. Det gick ju väldigt bra. Hela serien och slutspelet också för den delen. Det kan man säga, jag tyckte vi gjorde en fantastisk säsong. Ja. Men den här tiden när det var, jag var på en träning med dem för Nässjö. Ja, i december där eller? Ja, 7 eller 8 gubbar och så 3 gamla gubbar som agerar anfall. Ja. Var du med på den träningen? Ja. Hur känns det att göra sådana träningar? Ja, vad ska man säga? Det blir ju inte riktiga träningar på ett sätt. När det var som i december, det var skador och sjukdomar. Ja. Och det var kort om folk hela tiden. Jag har aldrig haft med om så mycket någon gång. Det är ju roligare att träna när vi är fullt. Och det blir mer på riktigt på något sätt. Men ändå åkte ni ner och slog serie 2:an. Ja. På ett bra sätt. Ja, det var starkt. Det var många matcher vi krigade. Liksom. Vi gjorde bra till förutsättning. Vi gjorde riktigt bra. Trots att många fick spela skadade och halvsjuka och liksom sådär, så gjorde vi det bra. Vi samlade oss. Och så fick vi avsluta upp i Ljusdal med ett bra kalas. Ja, det var ju fantastiskt. Det var ju skitkul, men på något den matchen jag kände mest glädje efter, det var ju efter Sirius hemma när vi vann med 9-2 liksom. För det var en så jävla bra match utav oss rent sagt. Och jag hade inte tänkt någonting på hur bra det var att vi gjorde ett sånt bra resultat, att vi vann med så mycket. Det gjorde ju att vi var inte helt klara, men det var ju väldigt svårt för oss att misslyckas sista matchen oavsett hur det gått. Men den glädjen som var efter Sirius-matchen, den var länge sedan man kände alltså. Ja, det var ju en som satt och grät i avbytarbåset efter matchen. Ja, det visste jag inte. Vet du inte det? Nej. Viktor Nordmark. Uh-huh. Han grät och kunde inte prata. Alltså, så det är klart, det var pressen släpptes för många där. Och det var mycket känslor, det var det. Ja, det var en otroligt rolig match. Och så mycket folk på läktaren och allting. Det var en fantastisk match. Men nu ser vi framåt och hoppas på en bra säsong ifrån både dig och resten av gubbarna och publiken. Det gör vi också. Se framåt. Det ska bli kul. Tack så mycket. Tack.